Välkommen att fira högmässa idag på andra söndagen i påsktiden med temat Påskens vittnen. Välkomna till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1419 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till rekrytering till kyrkans vigningstjänster. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Idag säger vi glad påsk till alla våra ortodoxa systrar och bröder. Och jag tänker särskilt på Ukraina. Vi har ju lyckan att ha Ivan i vår kör. Och han kommer att sjunga en sång med anledning av det ukrainska påskfirandet och vara med att be förbön. Så vi kristna systrar och bröder, vårt uppdrag är och har alltid varit att vittna om kärleksbudskapet. I synnerhet när krigets fasor rasar omkring oss. Att vara påskens vittnen tillsammans, så låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Thank you.
ber dagens bön. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Då ska vi få lyssna till dagens bibelberättelser. Gud kan tala till oss både genom ord och bilder. Ett exempel på det får vi i Jeremia 18 kapitlet, verserna 1-6. Detta ord kom till Jeremia från Herren. Gå ner till krukmakarens hus. Där ska jag låta dig höra mina ord. Då gick jag ner till krukmakarens hus och fann honom i arbete vid drejskivan. Ibland misslyckades lerkärlet som krukmakaren formade med sina händer. Och då gjorde han om det till ett nytt kärl, så som han ville ha det. Herrens ord kom till mig. Skulle jag inte kunna göra med er, Israels folk, så som denne krukmakare gör, säger Herren. Som leran i krukmakarens händer, så är ni i mina händer, Israels folk. Gud, vi tackar dig. I första Johannesbrevet lägger Johannes ut texten om att Gud är kärlek. Att vi får kärlek från Gud och att det är den kärleken som ger oss kraft att älska varandra. Vi läser vidare om hur den kärleken präglar vårt förhållande till Gud och människor. I första Johannesbrevet 5 kapitlet, verserna 1-5. Var och en som tror att Jesus är Kristus, han är född av Gud, och den som älskar Fadern älskar också hans barn. Att vi älskar Guds barn ser vi därav att vi älskar Gud och håller hans bud. Ty detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Hans bud är inte tunga, eftersom alla som är födda av Gud besegrar världen, och detta är en seger som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son?
Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos evangelisten Johannes. När Jesus och hans lärjungar hade ätit, sa Jesus till Simon Petrus: Simon, Johannes son, älskar du mig mer än de andra gör? Simon svarade: Ja, Herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa: För mina lamm på bete. Och han frågade honom för andra gången: Simon, Johannes son, älskar du mig? Simon svarade: Ja, Herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa: Var en herde för mina får. Och han frågade honom för tredje gången: Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade: Har du mig kär? Och han svarade: Herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär. Jesus sa: För mina får på bete. Sannerligen, jag säger dig, när du var ung spände du själv bältet om dig och gick vart du ville. Men när du blir gammal ska du sträcka ut dina armar och någon annan ska spänna bältet om dig och föra dig dit du inte vill. Så angav han med för slags död Petrus skulle förhärliga Gud. Sedan sa han till honom: Följ mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
Tiberias sjön, det var som hemma för Jesus. Här fick han sina första efterföljare och här gjorde han också flera under och tecken. Och än idag så lockar den här trakten många pilgrimer som är på vandring. Och idag förs vi dit i evangeliet för att vara med om en uppföljning av när Simon Petrus tre gånger förnekade att han kände Jesus. Vi tas med till stranden där Jesus och lärjungarna just har ätit en måltid tillsammans. Under natten så har de försökt att fiska, men till en början inte fått någonting. Men när morgonen kommer ser de Jesus stå där på stranden, fastän de till en början inte kände igen honom. Men när de får tillsägelsen att lägga ut näten på andra sidan båten, så får de ju en stor fiskfångst. Och då ser de också vem det är som står där på stranden. Simon Petrus drar in fångsten och de kan äta tillsammans. Såväl Petri förnekelse som det stora fiskafänget, det finns så väl representerat i konsten. Det finns bilder som gör att vi nästan kan uppleva att vi är där. Och kanske särskilt gäller det fiskafänget. Men av någon anledning verkar det som att dessa har dragit till sig större intresse från konstnärer än när Jesus ställer så avgörande frågor till Simon Petrus, som i dagens evangelium. Älskar du mig? Vilken stor fråga. Det är frågan till honom som förnekat att han kände honom tidigare. Petrus namn, det är intressant. För han tilltalas lite olika, ibland Simon, ibland Petrus, ibland Simon Petrus. Simon är ju av det hebreiska namnet Shimeon, som betyder bönhörelse eller han som hör. Just vid det här tillfället så var han kanske inte ansedd som den klippa, den Petrus som han skulle vara. Utan det är först när han svarat på Jesu frågor som han åter är klippan för kyrkan. Ur vittnesbördet om uppståndelsen, upplevelsen att livet vunnit över döden och det mörka, så kan ett helt liv i Kristi efterföljd välla fram. Om vi läser i kyrkohistorien så kan vi särskilt stanna inför de människor som på ett enkelt sätt levt i uppståndelsens liv. Vi har Franciscus som många har som förebild. Vi har den spanska lilla nunnan, lilla Therese, som författade sin bok om den lilla vägen, som helt och hållet handlar om nåd. Det var det som var den lilla vägen att gå. Vi har fransmannen Charles de Foucault, som via föräldrarnas stöd och stora umbäranden till slut hamnade i Saharaöknen där han grundade kloster. Hans väg genom livet var att leva det fördolda liv som Jesus levde i Nasaret. Ganska okänt, men med stor välsignelse till många människor även idag. Och listan kan göras lång på människor som levt liknande liv. Att det många gånger är i det lilla som det stora sker. Detta sätt att se på livet, det går ju stick i stäv mot hur många ser på framgångsrika människor idag. Det är den som är duktig och som har framgång som premieras. Men allt sådant vet vi kan kullkastas så lätt. Det ser vi inte minst i den tid vi lever i idag. Hur skör och ibland också falsk framgången kan vara. Det är så stort det som händer där vid Tiberias sjön idag. Fastän det är en ganska vardaglig händelse egentligen. Det är ett fiske som till en början gått fel.
Det är människor som samlas på stranden för att äta tillsammans. Det hände ständigt. Jesus visste om Simon Petrus förnekelse. Jag känner honom inte, sa han om Jesus. Tre gånger dessutom på frågan om han kände Jesus. Och nu frågar han honom om han älskar honom. Du vet att jag har dig kär, blir hans svar. Återigen, tre gånger. Och han får så uppdraget att leda den unga kyrkan. Det är tredje gången som de möter den uppståndne, och det gör de tillsammans. Det de gör tillsammans är att äta. Kom, sa han till dem. Samma som vi säger idag när vi firar nattvard. Kom, nu är allt tillrätt. Och sakta men säkert öppnas deras ögon och de ser vad som har hänt. Han som var död står mitt ibland dem och de äter tillsammans där på stranden. Vad som har hänt i Simon Petrus inre själsliga förhållanden kan vi naturligtvis inte veta någonting om. Men vi ser en rädd och ganska feg människa som nu efter allt revolutionerande som har hänt, orädd och modig, vittnar om den uppståndne frälsaren. Du vet att jag har dig kär, svarar han på frågan. Älskar du mig mer än de andra gör? Vilka de där andra är, det vet vi inte. Kanske de andra lärjungarna, kanske några andra som finns där på platsen. Från den mörkaste natt och djupaste förtvivlan står han där på stranden som ett av många vittnen. Och kyrkan, den unga kyrkan byggde väldigt mycket på dessa vittnesmål. Ett vittne är någon som har sett eller hört något som man vill berätta vidare. Jag tänker mig att man samlades och berättade det man varit med om, det man sett eller det man hört. På den tiden jag hade konfirmander så försökte jag få ungdomarna att ta till sig den här känslan av berättande. Då budskapet inte var en bok, så som det är idag, i första hand, utan muntliga berättelser som skulle föras vidare. Ungdomarna fick varsin text i Bibeln som de läste på. Och sen fick de var och en berätta för varandra med egna ord om det som de har läst och sett. Budskapet då? På Jesu och lärjungarnas tid. Det var mycket realistiskt, verklighetsnära. Det var vad den tyske teologen Rudolf Otto i sin bok Das Heilige, det heliga, kallar både det skrämmande, tremendum, och fascinerande, fascinosum. För lärjungarna då så var det en hård tillvaro, långt ifrån vårt svenskkyrkliga finrum och svårt att sätta sig in i. Det var ett land präglat av stridigheter och motsättningar. In i den verkligheten kallades de, och då särskilt Simon Petrus, att vara ledare. Jesus säger på slutet, följ mig. Följ mig inte bara i ord utan också i handling. Inte enbart i de glada dagarna utan också när livet står emot. Och när vi hör detta och försöker att leva oss in i deras situation så tänker vi ganska lätt på saker som händer i vår närhet och som påverkar oss och som berör oss djupt. Fullständigt vettlösa demonstrationer i vårt land och krig i Europa. Då har förståndet och då har kärleken försvunnit. Då är man inte längre, påskens vittnen. För även idag så är frågan en fråga också till oss.
Älskar du mig? Och då måste vårt svar bli: jag har dig kär. Inte bara till Gud, utan också till vår medmänniska. Tänk om man hade sagt så i Mariupol eller i Rosengård, utan andra jämförelser. För det är så vi kan vara påskens vittnen, för att det goda på något sätt ska segra. Det är vad den här dagen handlar om, som började en tidig morgon på Tiberias sjöns strand, där det lyste en glöd. En glöd som ännu brinner, där människor älskar och respekterar varandra. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi nästa psalm, som är psalm 517. Vi ska ta en stund i bön och förbön.
Gud, du som skapar och återskapar livet, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för alla människor som berättar om Jesus genom sina liv och genom sina arbeten, i vårt land och de som är sända till andra länder. Särskilt tänker vi på det hårt utsatta folket i Ukraina. Sänd någon som också till oss när vi vill höra om dig och om din son Jesus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi bär fram din kyrka i bön. För alla människor som brinner för ditt rike ber vi. För alla som vill allt gott. Vi ber om glädjen att leva ditt liv på djupet. Hjälp oss som vi vill vara vänner att dela berättelserna om den uppståndne Jesus. Och ge oss glädje när vi berättar för andra. Tack för att du hör vår bön. För oss med kärlek. Gud, när vår tro inte bär vill vi komma till dig. Som Thomas och Petrus och alla dina vänner som ibland haft svårt att lita på dig. Tack för att du ändå tar oss till dig och använder oss som dina vittnen. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, благаємо Тебе про пробачення, помилування і зцілення в усіх народах світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою в Твою могутність і потужність. Хай ніяка виразка не наблизиться до нас і наших будинків. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму і серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусі Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджини від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, і збави нас від чуми диявольської, від усіх підступів бісівських, не попусти винищування людського, пробач нас безрозсудних, і що ми в гріхах загрузли, явись світу та своє милосердя. Хай славиться Твоє пресвяте ім'я, Батька і Сина і Святого Духа. Ми покірливо просимо, хай буде воля Твоя на нас. Молимося Тобі, чесний Отче, про благодатне благословення тим, що моляться Тобі і що закликають ім'я Твоє святе. Покірливо благаємо Тебе про батьківський захист усього людства на землі. Почуй, пробач і врятуй нас, Батько Небесний, Трійця Свята. Слава Тобі, Отцю і Синові, Святому Духу, нині і вічно, і по віки віків. Амінь, амінь, амінь. Так, Фердегер Варбен. Гуд, Дін нод бер і лів і död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Karl-Erik Bod, i en ålder av 92 år, en månad och 12 dagar. För Bengt Erik Danielsson, i en ålder av 74 år, 11 månader och 18 dagar. För Ulla Hildegard Fernqvist, i en ålder av 90 år, 8 månader och 20 dagar. För Ove Lennart Granat, i en ålder av 87 år, 10 månader och 24 dagar. För Ann-Katrina Häggelund, i en ålder av 86 år, 7 månader och 24 dagar. För Sven Rune Hellström, i en ålder av 88 år, 9 månader och 22 dagar. För Anders Häggström, i en ålder av 82 år, 8 månader och 1 dag. För Per Arne Johansson, i en ålder av 63 år, 1 månad och 5 dagar.
För Lars Erik Wilhelm Källström i en ålder av 93 år, en månad och 6 dagar. För Annie Urange Lindberg i en ålder av 91 år och 21 dagar. För Eva Kerstin Maria Olsson Linder i en ålder av 67 år, 10 månader och 5 dagar. För Lars Göran Tångring i en ålder av 74 år, 1 månad och 22 dagar. Och för Anna Stina Winstedt i en ålder av 95 år, 2 månader och 1 dag. Tack för att de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber också för vårt stift och våra församlingar. Idag så ber vi särskilt för Svenska kyrkan och Göteborgs stift med biskop Susanne Rappman. Och för skotska episkopala kyrkan och Glasgow och Galloway stift med biskop Kevin Pearson. Tack Gud för att ingen kan rycka något ur din hand eller göra något till intet av det som du har gjort. I Jesu namn. Amen.
Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Är tillrätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot Jesus och han bevarar oss till evigt liv. Så gå i hans frid. Låt oss tacka och be. Evige Gud, vi tackar dig för att vi har fått ta emot nådens bröd och välsignelsens bägare. Låt oss leva i Kristi uppståndelses kraft, våra medmänniskor till glädje, ditt heliga namn till ära och pris. Amen. Låt oss tacka och lova Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.